Jag valde Rock och Soul för att man blir inspirerad, man spelar och man övar. Det låter jättenördigt, men det är verkligen frigörande när man sitter bakom trumsetet. På Fryshuset ser både eleverna och lärarna att varje person är unik. När jag gjorde audition här så gick jag in i byggnaden och träffade trumläraren Kent. Och han säger, kom här, nu ska vi upp till trumrummet. Och så visar han mig runt och berättar hur det är att gå på skolan. Det var direkt en vänskapsrelation. Det var inte, hej, jag är läraren, gör provet, hej då. Utan var, hej, välkommen in. Nu ska du, individen Åa Svärendal, spela trummor. Jag är helt hundra på att jag ska spela musik efter gymnasiet. Jag överväger till och med att gå folkhögskolan, som är i samma byggnad. För att man vill egentligen inte lämna Frysen. Det är svårt att dra sig härifrån. Jag heter Noah Svärendal. Jag går på Fryshuset gymnasium. Estet, rock, soul, trummor.